Vi har fått in en ny körmedlem. Förlåt att jag är sen. Välkommen. Tack, tack. Bam, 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 bam. Vintern rasat ut bland våra fjällar. Har du verkligen slutat på roten? Mm. Mm. Jag visste inte att du gillar att sjunga. Nej, jag gillar inte att sjunga. Inte? Nej. Nej. Men jag gillar att lyssna på när du sjunger. Mm. Och nu får jag träffa dig utanför skolan. Mm. Mm. Du är fan knäpp. Mm.